Gör med det. Någon är skjuten på Tunnelgatan och Sveavägen. Välkomna till studion, Studio N. Vi kommer idag att få ett väldigt intressant samtal. Poliskommissarie Gösta Söderström, den första polismannen på mordplatsen för Olof Palme. Hans son Henry Söderström kommer idag att berätta om det som hände på mordplatsen. Det han har fått berättat av sin far Gösta Söderström. Gösta Söderström dog 2008. Och sonen, den yngste sonen, Henry Söderström, kommer idag att berätta sådant som kanske inte kom fram vid mordutredningen 1986 och framåt. Det här är den första intervjun som Henry Söderström gör med någon form av media när det gäller rörlig bild. Innan vi går vidare med våra program så vill vi bara meddela att vi har en sponsor för just det här programmet. Och det är insikt24.se. Gå in och prenumerera på insikt24.se. Hjälp oss framåt så vi kan göra fler program. Tack. Henry Söderström, välkommen. Ja, tack så mycket. Det var spännande att få med dig i det här programmet. Ja, det är en ära för mig att få vara här. Du har aldrig tidigare gjort den här typen av intervjuer, för du har hållit dig borta lite grann från filmad media. Ja, men det var ju några veckor sedan som jag blev intervjuad i Radio Österåker då, närradiokanalen då. Så det var en liten generalrepetition till det här då. Och jag har ju hållit mig borta rätt många år då. Jag var aktiv tillsammans med min far runt från 97 till 2000 så där. Eller till 2008 när han dog då, så hade vi det här som ett gemensamt intresse faktiskt då. Delade i stort sett uppfattningen om vad som hade förevarit i den här icke-utredningen som det handlar om. Alltså det, hans och min uppfattning också är att det är frågan om mörkläggning av det som verkligen är orsaken till statsministermordet. Alltså det är inte så enkelt som att det är en ensam gärningsman, utan det är andra krafter inblandade. Och det tycker jag att det finns en hel del som tyder på. Det kan vi ju prata mycket om. Och det här är inte så mycket nytt som jag presenterar eller som vi kommer att ta upp, utan jag skrev till exempel den här rapporten just om min fars tidsangivelse som avvek från de här officiella. Och alltså när polislarmet gick, områdesanropet som han hörde i bilen, och tidpunkten för när de kom fram till mordplatsen, han och hans chaufför. Och då, det är alltså 6 minuter som skiljer, och det här pekar in i ett polisspår då, som är ganska känt i den här sammanhangen då. Så att jag vill ju också försöka förstå, hade han rätt eller fel om de här viktiga tidsangivelserna? Och det var därför jag på ett sorts vetenskapligt sätt, kanske man kan säga lite övermaga, satte ihop den här rapporten och benade ut frågan i alla dessa aspekter då. Tog upp både för och mot. Och jag kan ju säga att, liksom min far gjorde, att den här frågan är inte utredd, inte än idag. Vad är det som inte är utrett, och hur lång är den här rapporten och vem har du skickat rapporten till? Ja, det är inte utrett alltså, frågan, den kontroversiella, när polislarmet gick och när poliserna kom först till platsen då. När skrevs rapporten? Ja, den skrev jag i mars 1998 och lämnade in till den här granskningskommissionen i anledning av mordet på Olof Palme då. Den tredje statliga kommissionen som hade tillsatts av riksdagen då. Har de läst den här? Jag fick ingen respons överhuvudtaget. Du har inte fått någon respons? Nej, jag lämnade in den i alla fall i mars 98. Och även en annan viktig fråga från mordplatsen handlar ju om de här kulorna. Mm. Som uppenbarligen är ditlagda efteråt. Och det står i rapporten. Gjorde också en parallell liten
utredning. Mm. Amatörmässigt måste jag säga, för jag är ingen expert på ballistik och vapen och sånt där. Men det finns ju öppna dokument och så vidare som man kunde ta del av. Mm. Innan vi startar programmet, vem är Henry Söderström? Ja, det får vi säga i den här sammanhanget, att jag är min fars son. Då. Mm. Jag är inte känd på något annat sätt, utan doldis kan man väl säga. Ekonom till yrket och översättare. Då. Civilekonom? Ja, mm. Och så auktoriserad translator som det heter. Då. En titel som jag är ganska stolt över. Mm. Från ryska till svenska. Mm. Så det är min profession. Du kan då. Prata ryska? Ja. Ja. Ja, för det fanns ju något som hette Rysslandsspåret. Ja, det var väl den där diplomatbuggningen då. Mm. Och det, jag tror ju inte att de är inblandade annat än att de har hört och hade koll på vad som var på gång den här ödesdigra natten februari 1986. Var din far påverkad efter det som hände på mordplatsen? Var han skakad? Han hade ju jobbat 39 år inom polisen, så han hade sett väldigt mycket saker och ting. Han jobbade ju i Stockholm då, city då. Han var ju polisinspektör. Eller först gick han ju patrullera med sabel. Alltså på slutet av 40-talet i Maria och Klara och de här områdena. Och sen fick han en inspektörtjänst i Skärholmen. Så att, ja, vi bodde i Älvsjö då. Så där, det är där jag är född och uppväxt. Så du är en Älvsjö-kille? Ja, just det. De har ju stora innebandylag i Älvsjö. Har du spelat innebandy? Nej, det var mest fotboll som var gångbart på den tiden, men jag spelade inte. Okay. Älvsjö AIK. Vad hade du för position i fotbollslaget? Nej, jag spelade inte. Du gjorde inte det? Nej, jag var bara i plugget. Också. Bara i plugget? Okej. Okay. Har du gjort mål någon gång? Ja, i plugget på grusplanen. Okej. Okay. Ja. Mm. Jo då, han var kontroversiell redan på den tiden som inspektör. Han var så en som förespråkade att det skulle vara fysiska prestationskrav för polisyrket. Mm. Och då utmålades han som en kvinno hatare mer eller mindre. När var detta? Det var 70-talet. Mm. Just för att det var många som kände och förstod att de inte riktigt kunde uppfylla de här fysiska kraven då, för polisyrket. Då. Så att det var någonting han var på att motionera om till polisförbundet, och de ville inte ta upp det här för att det var ganska politiskt inkorrekt på den tiden. Kvinnliga poliser och sånt som det är det inte om. Samma debatt idag? Jag vet inte, men man har infört lite fysiska prestationskrav ändå. Då. Det var inte så fruktansvärt kämpiga grejer. Bara springa 100 meter på 15 sekunder. Och, det borde till och med jag klara idag. Och 15 minuter på 3 kilometer. Och så hoppa från 10 meter. Det skulle inte jag klara. Det är för feg för. Alltså i bassäng? Ja, just det. Precis. Och dra upp ett 90 kilos människoliknande föremål för trapporna i bostadshus. Och det här låter som brand. Kulstötning, 8 meter med en sån här 7,2 kilos kula. Ja, det var lite såna grejer. Mm. Och så 175 centimeter tyckte han en polis skulle vara. Ja. 175 centimeter? Minst. Hur lång var Gösta? Ja, han var som jag då, 1,86. 1,86? Ja. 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 Sådan far, sådan son. Ja. Så att han var ju inte populär alltså, i polissammanhang. Alltså från ledningen. Från alltså, de här potentaterna högre upp. Hans Holmer och polisfackets ordförande. De visste vem han var alltså? Gun och Gun. Ja, visst. Det visste de. För hans sätt att vara? Ja, att han var alltså, stridbar person. Som var orädd och hävda sina ståndpunkter. I kontroversiella frågor. Så man kan väl säga att Hans Holmér gillade inte din far? Nej, det kan man med förlov sagt säga. Okej. Okay. Det är ju tråkigt att höra. Nej, de har ju mötts senare också i de här Palmemordssammanhangen. Hur har det gått då? Hur har de diskuterat? Kanske går händelserna i förväg, va? Men förutom... Har de varit sams någon gång? Nej, det tror jag inte.
förutom det här med tidsangivelsen, den här kontroversiella frågan, så engagerar han sig i Palmemordet, olika aspekter, bland annat om Hans Holmér, där det framgick att han förmodligen inte hade varit i Borlänge. Har inte Hans Holmér varit i Borlänge på mordkvällen? Är det... Där finns saker som tyder på det. Bland annat att hans chaufför Leif Dahlgren, nej, Rolf Dahlgren, förlåt, han säger att han körde Holmér förbi mordplatsen. Och det var någonting som läckte ut några år senare. Det var ingenting som chauffören där ville gå ut med på något sätt för att framhäva sig själv eller uppvisa agg mot sin forne arbetsgivare, utan det var hans flickvän. Vems flickvän? Rolf Dahlgren, chauffören, som sa det till hans, det var hon som läckte ut det i alla fall, så blev det en nyhet. Så han var väldigt besvärad av den här frågan och ville inte bli intervjuad. Han ville intervjuad av så långt man kunde då, i moderna tider, TV3-program, genom brevlådan. Ja, den kommer jag ihåg. Ja. Och då säger han också en massa saker som är intressanta. Och sen hade pappa mycket kontakt med journalisten och författaren Sven Anér, som grep tag i den här frågan. Och åkte upp till Borlänge och gick in på Scandic Hotel och fick reda på att ingen Holmér hade bott där. Han pratade med receptionschefen som var nere och tittade i arkivet eller vad det var. Det fanns ingen Holmér som hade bott där i alla fall. Så då har vi två saker som tyder på att han inte var där. Och sen är det ingen som har sökt Holmér på polisstationer och så vidare i hela Dalarna. Och sen var dessutom enligt uppgift inte anmäld till Vasaloppet heller. Alltså är det fakta? Ja, jag vet inte. Det är ju hörsägen, men jag har hört det från olika håll och så vidare. Och sen för att visa att han minsann skulle åka skidor och blev avbruten i detta, så kom jag in med pjäxor i polishuset. Så han hade inte ens tid att byta om under den här 3 timmar långa bilresan från Borlänge. Nej, men det var ett spel för gallerierna helt enkelt. Alltså, han och Holmér tog makten över den här utredningen under kuppartade former. Alltså, det var inte meningen att han skulle leda den här utredningen. Han hade ingen erfarenhet av polisutredningen. Han var en utbildad jurist, polischef. Och han sidsteppade erfarna polis, alltså spanare, kriminalare och så vidare. Alltså chefen för mordkommissionen i Stockholm, Arne Irvell, fick ju höra. Han fick läsa i tidningen på morgonen. Finns det också jämför med att det är ungefär som att man meddelar ÖB att Sverige hamnat i krig. Att han får läsa om det i tidningen. Fasansfull. Ja, och sen styrde Holmér den här utredningen och förde det på villospår. Just för att sanningen är så pass allvarlig och skrämmande att vi ska inte få reda på det. Det här med att vi inte ska få reda på sanningen, vad kan det innebära? Ja, det är ju någonting som bland annat Lars Borgnäs har penetrerat djupt i boken Nationens intresse. Och det har också Jan Guillou skrivit en bok som heter I nationens intresse också. Där det finns något som är så känsligt och politiskt sprängbart och farligt helt enkelt. Det berör relationen med supermakterna. Det här är en stor politisk fråga. Ja, alltså. Då ligger det i nationens intresse att mörklägga det här och försöka hitta en lösning som tilltalar folk i alla fall, som folk kan acceptera. Och det gjorde ju Holmér, trodde han då. Han var ju på gång med det här PKK-spåret då. Där det inte ens var meningen att det skulle bli rättegångar och så vidare. Vad skulle det bli istället då? Nej, man skulle kunna utvisa dem och säga att mördaren fanns bland dem helt enkelt. Och det gick inte att bevisa riktigt. PKK var det kurdiska arbetarpartiet då, som var terroriststämplat i Västeuropa. Och i Turkiet och i Sverige också, så satt ju kurder i kommunarrest. Så det var en lämplig syndabock i alla fall. Men det misslyckades ju då i och med att den här brett upplagda militäroperation liknande Alfa då. Operation Alfa misslyckades kapitalt och fick ju Holmér foten liksom. Och åklagaren där som inte stödde det här upplägget, han fick också gå då. Och sen blev de mer ersatta av andra utredare och så lades det på högre nivå. Var det bättre eller sämre?
Ja, det var ju Rikskriminalpolisen och Riksåklagaren då som på den nivån upphöjde sig hela då. Vad tycker du, var det bättre eller sämre? Ja, men det tror ju många att det blev mycket bättre. Eftersom det var, nu hade vi inte att göra med en inkompetent polismästare som inte kan det här hantverket. Utan han sabbade utredningen på många sätt. Hans och mer sabbade utredningen? Ja, det kan man ju naturligtvis säga att han gjorde. Men det var ju en tanke bakom det, anser jag. Och det trodde också min far. Ja. Din far tyckte det här också? Ja, jag är språkrör för honom, kan man säga. Så det här var saker som han hade kommit fram till också. Då. Och han talade helt öppet om att det var mörkläggning, att det var en icke-utredning. Och att det var nationens intresse som gör att sanningen inte får komma fram. Så man har ju hela tiden då kört med villospår. Så först var det ju 33-åringen. Viktor Gunnarsson. Ja, och sen var det PKK-spåret som inte heller hade någon vidare substans. Men sen kom de här professionella, nu gör jag sån här larvig gest här, spanarna med Hans Ölvebro i spetsen då. Och satsade på att gå tillbaka till Sveavägen och då hittade man ju då en syndabock, Christer Pettersson då. Så man gjorde allt för att sätta dit. Du tror inte att det var Christer Pettersson? Och inte din far heller? Nej, absolut inte. För vi pratar egentligen om vad din far tror eller trodde. Ja. Nej, men vi kan väl avslöja redan nu då. Eller ska vi ha det som en cliffhanger? Nej, berätta det. Det blir antiklimax för att vi har ingen uppfattning om vem som mördade. Utan vi trodde mer på alltså organisationen bakom. Att det är det som är viktiga, det primära. Vilka krafter ligger bakom det här? Och mördaren är då ointressant eftersom det tog det röra sig om en yrkesmördare. Helt enkelt som är lejd för det här. Förmodligen från Sydafrika, det var jag skulle sätta en peng på. Sydafrika, spär. Varför skulle Sydafrika vara inblandat enligt din far? Och enligt mig. Och enligt dig, ja. Ja, det kom ju fram mycket under hösten 1996 då. Polischefen Eugene de Kock, Prime Evil kallas han för, ondskan själv brukar översättas med det. Han avslöjar ju bara i förbefarten att en av hans förrätta kollegor, då, Craig Williamson, var med och organiserade mordet på Palme. Då. Det var bara så en liten passus i jämförelse med något annat liknande fall. I vilket sammanhang var det? Ja, han vittnade inför den här sanningskommissionen. Då. För apartheidsystemet hade ju inte riktigt fallit då 96. Jo, det hade det. 94 kom väl Nelson Mandela. Så var det sanningskommission. Och det är ju någonting som min far också propsade på. Jobba för att det skulle bli en sanningskommission om det här med Palmemordet. Så han ringde upp och försökte i alla fall kontakta partiledarna. Och kunde endast prata med Gudrun Schyman. Men hans erfarenhet är att alla är väldigt besvärade av den här. Det är alltså pestsmittat ämne, alltså tabubelagt. Känns det som att partiledarna inte ville prata om det? Ja, så är det ju. Varför? Man kan ju misstänka att de förstår att det ligger någonting större bakom det här. Så att det här är väldigt känsligt. Det ska man inte ta i. Nej, för vad jag kommer ihåg, det jag tittar tillbaka på nu. Ingvar Carlsson som tog över efter Olof Palme. Han säger något liknande om att om folk visste någonting om det här eller hade fått reda på det här så skulle det här vara väldigt farligt för våra öron, ja. Vi vanliga så, medborgare. Ja, Harry Schein, han sa ju också att det finns statsbärande krafter som inte vill att det här ska lösas. Varför? Vet du det? Ja, men det är den här förklaringen som jag har, att det är nationens intresse helt enkelt. Nationens intresse? Ja, att det är stormakter inblandade. Alltså från det här med polisspåret då och Sydafrika. Alltså poliser och militärer som har skött logistiken och med god lokalkännedom och ordnat saker och ting. Och dessutom det som är min fars käpptest, att vissa polispatruller har hjälpt mördaren att komma undan. Att inte åka fast. Vissa polispatruller i Stockholm
har hjälpt mördaren att försvinna. Ja, det var vad han sa helt öppet alltså, i TV3-program 95 med Leif G.W. Persson bland annat. Då. Han fick direkt frågan om han trodde hans kollegor var inblandade här, så måste han svara ja på det. Så att han... Är det därför att din far kanske fick problem med övriga polisledningen? Ja, det hade han väl tidigare också. Men det blev mer nu, eller? Ja, ja. Men han blev sjukskriven efter det här då. Det, på grund av ryggen faktiskt då. Så att han var 61 år när det här hände då. Sen gick han i pension senare och ägnade sig hela sitt återstående liv. Han dog 2008, då, 82 år gammal, till att alltså försöka utreda den här frågan. Och andra frågor som har med det här att göra. Då. Alltså, jag har pratat om Holmer i Borlänge och det här med kulorna, mordvapnet. Om vi Lisbeth Palmes skottskada som han inte trodde på. Och sen det här med privatspanaren Ingvar Heimers död i Vårbergs tunnelbanestation. Ja, precis. Blev han knuffad, tror du, eller? Ja, det tror jag. Att han fick ett hårt slag i bakhuvudet. Och så... och polisen har försökt mörklägga detta? Ja, det är det som är skrämmande. Att det var ingen som brydde sig från polisens sida att göra en utredning. Man avskrev det som olycksfall. Just det, det kommer jag ihåg. Och Heimer, han var ju en väldigt nitisk så kallad privatspanare. Han tog kontakt med vittnen och ja, han var väldigt aktiv alltså. Palmeutredningen. Och hans grej är ju att det här med mötescenariet, det härstammar ju från Ingvar Heimer. Sen gick det vidare till Erik Amkoff då, som jag har sett på senare år återuppta sitt intresse för den här frågan. Och sen Gunnar Wall då, som också har alltså, köpt det här med mötescenariet då. Vad tror du om mötescenariet? Att... Ja, det är helt rimligt. Ja. Det tycker jag. Vad innehåller mötescenariet för delar? Ja, det är att mördaren pratade med makarna Palme. Innan mordet? Ja, innan mordet, precis. Och det har iakttagits av ett par vittnen. Centrala vittnen då, i mordplatsen. Som finns med i Palmeutredningen. Ja. Jag har sett det själv, ja. Ja, men Lisbeth lär ju ha varit... väldigt överraskad. Hon har sagt, nej, vad gör du ungefär? Till mördaren? Ja, hon var inte förberedd på den här saken. Alltså. Vi kommer till det strax. Mm. Vad jag är ute efter nu, det är... Nu har vi tagit hela biten. Eller? Nästan alltihopa är färdigt. Men vi ska gå igenom det här lite djupare. Ja, okay. Vad jag är ute efter är att jag vill veta mycket om tiderna som Gösta har rapporterat. Jag hade ju tidigare en intervju med Leif Ljungqvist. Mm. Han pekar ju hela tiden på klockan att det var den han tittade på. Jag tittade på klockan och nu har då Leif Ljungqvist rättat sin tid från 1986 genom att logiskt granska sig själv och vad han gjorde och med vilka tider han var ute och körde med sin Chevrolet. När det gäller Gösta, din far, så tittade han också på klockan. Ja, de blev stoppade av en privatperson vid Kungstornen där på Kungsgatan. Precis, ja. Ja, och det är inte långt från mordplatsen. Ja, och då skrev han upp tiden 23:28 på sitt rapportblock då. Sen åkte de ju fram till mordplatsen och ja, då fick jag ju han se en chockerad kvinna då som han tog kontakt med efter att han bara sagt att vi är på plats här och har inlett eftersök för att den här piketen 32:30 från Södermalm då. Den kom ungefär 10 sekunder efter och de skickade han iväg upp för de här trapporna i Tunnelgatan. Och då tog han första kontakten med ledningscentralen. Mm. Och följt av att han försökte få kontakt med den här hysteriska kvinnan då, som var ordentligt chockad. Och hon pekade ju på, ser du inte vem jag är? Är du inte klok då? Och pekade på mannen som låg där i blodpölen. Då. Det här är ju Olof som ligger där. Och då kände han igen honom. Då. På näsan, som han sa. Så. Och nu tror ju många att han blev chockad och själv då, och handlingsförlamad och fördröjde kontakten med ledningscentralen och allt möjligt. Men det är ingen som har lyckats kritisera honom för det.
inte juristkommissionen eller någon annan, utan han gjorde sina insatser där. Och den här tiden 23.31, alltså när han hade första kontakten med ledningscentralen, alltså 2 minuter efter inledande åtgärderna på mordplatsen. Då. Den fick han se dagen efter då på en datautskrift av sådana här ingripande meddelanden. Där stod det, IM-lista. Där stod det 23.31. Men sen var det andra piketer, 2 piketer och någon annan bil indaterade före då. Men de hade såna asterisker, så de var efterdaterade. Det blir efterdatering om de införs 4 minuter senare än vad systemklockan är. Så att någon hade efterdaterat det här. Så. Men den här 23.31 tycker jag att det är ett bra bevis då för att det stämmer det han säger då. Men då har vi ju där, och den här listan, den finns inte kvar. Han har försvunnit. Han trodde det räckte med att titta på det. Han hade rätt sådär. Så att, men sen har det framgått att de har malt ner de här IM-listorna i en papperstugg efter utgallringstid. Är inte det märkligt? Jo, det är mycket märkligt. Om nu Palmutredningen ska ha någonting att titta på. Ja. Så det här 23.31 när han hade sin första kontakt med ledningscentralen följs av 23.35 när han har förstått att det är Olof Palme. Då säger han det här klassiska. Är det bekant vem brottsoffret är? Ja, nej, brottsoffret är identiskt med statsministern, säger han. Så det har blivit lite bevingat ord ungefär. Och det kom ju fram i den här TV-serien från Netflix också. Då. Den som har varit precis. Ja, just det, precis. 2020. Även om den här skådespelaren Jimmy Lindström inte påminner om min far särskilt mycket. Du tycker inte han varken är lik? Varken till utseende eller karaktär. Men han var i alla fall inte handlingsförlamad och det är ju bra. Varför är folk inom polisen upprörda över Göstas tidsangivelser? Ja, det är ju som jag sa tidigare att det pekar in i det här polisspåret då. Hur pekar ja, det genom att det har gått ut 2 larm. Det var det han kom fram till genom sina efterforskningar. För det första var 23 och 23. Alltså, han har inte frågasatt mordtidpunkten 23 och 21. Men det kanske det andra gör, jag vet inte. 23 och 18 har jag hört nu med den här bankomatkvittot och så vidare. Just det, 23 och 18. Ja. Vad är det som är svårt här nu att försöka redogöra för? Ja, 23 och 23 har gått ut ett larm som heter skottlossning på Sveavägen. Den ordalydelsen. Vem har gett ut det? Ja, det är från ledningscentralen då. De har... Ja, det är en person som har... Ja, det är ju... Officiellt har det bara gått ut ett områdesanrop. Och vad är ett område? Ja, det går ut till bilarna i city. Men inte utanför? Kommenderingen. Nej. Det gick inte ut något allanrop förrän... Jag vet inte om det gick ut något sånt förrän senare i alla fall. Men då gick ut till hela Stockholm. Då. Allanropet? Ja, och sen finns det där riksanropet som går ut över hela landet. Då. Det är de tre. Men sen finns det något som heter ett riktat anrop då. Och det, enligt Gösta Söderström, gick ut till 2 piketer. Södermalmspiketen och Norrmalmspiketen. Bara de två? Ja, och 23 och 23. Och det här var alltså 6 minuter innan han kom fram som första polis till plats. Och de här piketerna, de täcker upp olika, nu är det lite konspiratoriskt då, olika flyktvägar. Alltså de kommer inte fram till mordplatsen utan de täcker upp norr om Sveavägen och söder om Sveavägen. Så det visar ju på att de, om han har rätt då, är insyltade i den här konspirationen. Vilka piketbilar har de här innehåll? Vad är det för typ av poliser? Ja, det är ju... Precis. Du känner till flera av de här kanske som den här baseballligan. Just det. Norrmalmspoliser särskilt då. Skulle de täcka upp och försöka... Ja, det blir väl en slutsats som man kan dra då. Och de vill inte komma till mordplatsen? Och det här med att det gick ut ett riktat anrop till piketerna.
som inga andra hörde. Alltså. Det fick ju han bekräftat av en Säpo-polis också då, en gång, att så var fallet. När fick Gösta anropet då? Alltså... Ja, sen gick det ut ett land som han hörde och hans kollega när de var på väg till mordplatsen. De hörde det precis på vägen från Kungsgatan då, runt hörnet. Då. Och det heter, det har kommit ett meddelande från taxi att en man är skjuten på Sveavägen. Mm, mm, mm. Så det är det andra larmet då. Och det är det som man vill lägga tidigare då, som det första områdsaropet. För annars ja, så blir det ju besvärande då. Hur kan de alltså känna till det här? Till exempel kommissariebil 1520 då, säger att de hörde honom på radio. Och, vem är honom? Ja, Gösta Söderström. Ja. Som var högsta befäl och insatsledare på mordplatsen. Så att de skulle täcka upp en flyktväg. Då åkte de alltså inte direkt till Sveavägen utan var uppe på Brunkebergsåsen där. Och det är trappor som går ner där. Så det är inte så logiskt om man hör ett larm. Då tar man sig till mordplatsen. Men de var så skickliga i alla fall, tyckte de. Sa de i alla fall, så att de skulle täcka upp flyktväg. Och det som är... Och där har de inget signalement heller. Nej, men det som är komprometterande här och det som han, pappa, hörde på radion med Lars Borgnäs program, Kanalen. Så han förstod att det här är något lurt, något skumt med det här. Det var ju när Lars Borgnäs hade fått tag på vittnet Lars. Lars Jeppsson. Som mötte de här poliserna där uppe på Brunkebergsåsen då. Och då före larmet har gått ut och före första polis på plats då. Vad gjorde de där uppe nu, 5 minuter innan? Och de stoppar inte den här killen som kommer springande, småspringande därifrån. Den här killen som kommer springande är... Ja, det är Lars då. Lars Jeppsson. Och de stoppar inte honom. Han stoppar dem själv då. Och sen säger de ingenting till min far då, som insatsledare, om att de har signalement eller att de har träffat den här Lars. För han skulle ju kunna tas med för förhör till stationen, ja, men det gjorde de inte då. Får jag bara fråga här. På mordplatsen så fick aldrig din far Gösta något signalement av Lisbeth? Nej, det var därför han skickade bägge kommissarie Lars Kristiansson till Sabbatsberg då. Och, efter ambulansen? Och det var samtidigt en annan polis, jag vet inte vad han var kommissarie då, men Åke Rimborn heter han. Just det. Han hörde det här om att statsministern var brottsoffret, va? Han hörde just det på radion. Och då begav han sig till Sabbatsberg och kom fram kort efter ambulansen där. Och då är vi inne vid 23:37 någonting. Och sen är det ju intressant, patientkortet, det fick man ju ut sen också. Det var pappa som fick ut det. Alltså. Och då ser man att det står 23:35. Och den här femman ser ut som en 7:30. Så att det är uppenbarligen manipulation som alltså, man har gjort av det. Av den tidsangivelsen. Där. Ja. Mycket märkligt. Ja, och där fick ju han signalementet av Lisbeth att det var två gärningsmän. Två stycken gärningsmän. Förmodligen sådana som hon hade sett vid skugga utanför Västerlånggatan. I Gamla stan? Ja, förmodligen från Ustasja, den kroatiska separatister. Utanför paret Palmes bostad. Ja, visst. Hon sa ju ingenting sen om hur gärningsmannen såg ut. Förutom att det var en blå täckjacka som uppenbarligen hon tog miste på. Och förväxlade med vittnet Björkman, Anders Björkman, som stod i ett prång där och var närmaste vittnet. Det du säger nu, det pekar ju inte på att din far aldrig fick reda på det här larmet från alldeles för sent. Ja. Men han kom ju som sagt fram först på platsen då. Och ändå är han först på platsen. Och det var ju kanske inte meningen att han skulle göra det heller. Men det här som mörkläggning, tycker både dig och din far? Ja, för att sen tittar vi på det här med LAC-bandet, för polisens bandinspelning, men den funkade inte den natten. Alltså, det var inte igång. LAC-bandet? Nej, polisen hade egen sambandscentral och bandinspelningar, men det var inte
igång under natten. Och, men däremot hade vi Länsarmécentralen, det här man ringde 90 000. Där kommer man ju ut med att det finns en inspelning. Ja. Och då fick man ju en bandkopia, en kassettband. Och det var ju några andra privata utredare då. En elektronikingenjör, Mauricio Vilgil hette han, som tog och analyserade det här med ljudkurvor och så vidare. Alltså, det handlar inte om att det var dålig kvalitet på bandet, utan man kan ju fånga upp kurvor och ljud ändå då. Jag är ingen ljudexpert, men han var det. Och kunde konstatera att det fanns två stycken fröken urslingor som användes. För han gick till något arkiv, radioarkiv eller någonting, och fick reda på att det var fröken urslinga B som hade använts. Och, ja, fröken ur. Alltså 9510 vet du. Den ringer väl alla nu för tiden. Jag kommer ihåg, jag har ringt den själv för många år sedan. Idag behövs ju inte det. Nej. Det finns ju en kille som heter Matte. Ja, men det här är spännande. Just för att det som han ser på den där bandkopian från polisen med tidsangivelse och sånt, det har en andra fröken urslinga som inte var i bruk under mordnatten. Så det här är ju uppenbarligen manipulerat helt enkelt. Det här bandet. Och det blev väldigt ståhej med det här. Det var 1988. För att, ja, du förstår väl naturligtvis. Och vad är originalbandet? Det vill man ju få reda på. Det ska ju då SKL, Statens kriminaltekniska laboratorium då, utreda och så vidare. Men det sades att det var bränt av bandet. Men sen kom det fram i alla fall när det behövdes då. Som nu då. Och då skickade man det till SKL. Och här, Mauricio Vigil var väldigt kritisk till att de inte hade några experter på magnetförfalskning och sånt där. Och att de var mer intresserade av ljudinnehållet än de här spåren som finns. Så att de schabblade, saboterade den här. Och kom fram till att det inte var manipulerat på något sätt. Så det har tiden 23-28 då. Som man kan fastslå som ett axiom i de här sammanhangen. Det gör nämligen de här bröderna Putiainen som har skrivit en 800 sidor tjock bok inuti labyrinten. Ja. Men de kommer fram till att larmet är fördröjt, förmodligen ja, av olika skäl helt enkelt. Då. Kanske av det skälet som din far hade. Ja, men inte med så mycket, utan bara med två minuter. Så de, vad skulle det innebära för tidpunkt då? Ja, då skulle larmet ha gått 23.25 eller något sånt där. 23.25? Enligt dem då. Så. Och sen ambulansen då, enligt det här beviset som man anser då, enligt Ella Sebban, skulle ha åkt 23.28. Men redan då kunde vi konstatera att det finns två stycken signaler då som ligger väldigt nära varandra. På bandet? Ja, just där vid den här kritiska tidpunkten då. Så det ser ut som att det fattas upp massa prat, alltså ett par minuter någonting. Och sen har man tidigare lagt det här genom manipulation. Och sen ska du berätta något om Matte, sa du. Matte, ja. Just det. Jag har ju lyssnat mycket på de här privatspanarna. Och många av dem som pratar om tider och tidpunkter kring allting som har hänt. Där finns en kille nu som heter Matte. Ja, jo, jag har sett några grejer. Ja, och han har ju analyserat de här banden och kommit fram till att de här banden är manipulerade. Ja, han har ju väldigt modern utrustning. Typ. Och riktigt, riktigt bra och moderna utrustning. Säkert på samma nivå som inom säkerhetstjänsten i alla möjliga lägen. Ja, han filtrerar ju bort brus och sådana där grejer. Just det. Och får fram saker som ingen har hört tidigare, vad folk har sagt. Jag har lyssnat på de banden. Ja, det är spännande. Mm. Det var jätteintressant. Ja. Och där påstår han med sin teknik att banden är fullständigt manipulerade från en tidpunkt till en annan. Ja. Och det innebär också att då har man plockat bort tid. Mm. Man har inte lagt till tid. Man har dragit ifrån tid. Ja. Enligt den här Matte. Jag kan ju säga att min far var ju 100% övertygad om att han hade rätt också. Så han var helt orubblig. Ni har ju pratat vid ganska mycket under din uppväxt. Jo. Det här var ju ett ämne som jag blev intresserad av också. Och jag var med på ABF-huset då. Med
Vad hände där? Ja, men det var så nära runt morddagen då, så arrangerade Fritz G. Petersson såna privatspanarmöten och föreläsningar. När var detta? Ja, det gjorde han fram till han gick bort 2000. Vad kom ut av de här mötena? Ja, men det, jag har ju hört också, vissa tycker att min far komprometterar sig själv i och med att han umgicks med privatspanarna. Alltså Fritz Pettersson och Sven Anér då, som tyvärr har dolt rykte i många lägen. Oförtjänt kanske? Ja, det tycker jag verkligen, för en väldigt slipad journalist och författare. Har du träffat honom? Ja, flera gånger faktiskt. Vad har ni pratat om? Ja, vad tror du? Nej, han blev även intresserad av Estonia faktiskt. Estonia också? Ja, så han gav ut Palmenytt, nyhetsbrevet. Mm. Förutom alltså att, vet inte, 7-8 böcker om Palmemordet. Mm. Polisspåret, affären Borlänge, affären Chamonix också då. Om Flygresan. Ja, just precis. Mm. Och Carl Lidbom och Ebbe Carlsson. Det var det han trodde var kärnan i det här. Ebbe Carlsson, Holmer och Carl Lidbom. Då. Där har vi järntrusten. Järntrusten. Ja. Och sen, om vi pratar om Borlänge. Estonia-brevet gav man ut. Borlänge, vad är det som hände med Borlänge? Ja, men det var ju där att Holmer inte vistades. Och det blev också en stor nyhet. Och det var ju då Hans Holmer konfronterade min far under en rättegång mot de här tidningarna. Tror jag att det var. Det var ju någon som blev åtalade för tryckfrihetsbrott. Eller den kommunistiska... Ja, Internationalen och Proletären skrev ju om de här sakerna. Gunnar Wall och Olle Minell. Mm. Och sen Lars Krantz skrev ju en bok som heter Ett verkligt drama också. Där han också pekade ut vissa poliser. Då. Det är två polismän som vi pratar om. Ja, men det är fler också med, med Internationalen skriver i. Men det var vissa som alltså blev tilldömda skadestånd också. Då. Två stycken poliser. Ja, det kanske var fler. Och så de blev fällda i alla fall. Då. Och då, tidningen blev fälld. Och då var pappa där. Mm. Och han vittnade väl också, tror jag. Till vems fördel? Ja, det kommer inte ihåg riktigt, men det var någonting. Det finns protokoll från rättegången. Vem vittnade din far för? Nej, jag kan inte säga det faktiskt. Alltså. Kommer inte ihåg. Mm. Men tidningen, det kan blev vi ta reda på. Tidningen blev fälld. Mm. Och fick, men det var han fick väl berätta om sina uppfattningar och, om tiderna och sådär. Det är ju hans stora grej. Är det någonting? Men jag vill säga det att Holmer gick på honom där. För att han och några andra hade skrivit en DN debattartikel där de frågasatte Hans Holmers alibi. Och det var det som Holmer inte gillade. Så. Och detta blev en rättegångs? Ja, nej. De stod i tamburen där och då gick Holmer på honom och sa alibi. Det står alibi. Det gillade han inte då. Han sa inte så här att ja, det finns papper på det, sa han. Han borde ju sagt egentligen då, ja, jag var inte där, har ni svårt att fatta? Eller jag var där för böden. Men han sa ju bara, det finns papper på det. Och det, men de papperna kom aldrig fram? Ja, det tog man fram, men det tog ju 14 dagar att få fram. Och då lade den här, det var en kriminalare som åkte upp till Falun där, och fick fram papperna från Scandic Hotel där, fast det var i Borlänge. Och de kunde också frågasättas, de här kopiorna, som Scandic Hotel inte ville ha tillbaka för övrigt. Okej, de ville inte ha tillbaka. Nej, de behövde inte de där. Okej. Ja. Men alltså, i det här sammanhanget så innebär det att din far troligtvis inte trodde att Hans Holmér hade varit, nej, han trodde inte på någon skidsemester eller åka Vasaloppet. Nej, han gick på Dahlgrens uppgifter då. Chaufförens? Ja, och han hjälpte honom också med att försvara honom. Han blev ju av med sitt tjänstekort eller något sånt där. Han blev alltså trakasserad. Lars Holmérs? Chauffören där, Dahlgren, ja. Och så söp han ihjäl sig. Så han söp ihjäl sig? Ja. Chaufförens? Ja, efter det här. Ja. Om det finns samband, förmodligen. Tragiskt i alla fall. Det är många offer i den här soppan. Innan pratar vi om den här mannen som blev knuffad framför tunnelbanetåget. Ja. Ja,
Och sen en olycklig omständighet. Det är krigsmaterielinspektören Fredrik Algernon. Mm. Det var alltså innan han skulle vittna om vapenhandel och Boforsaffärer. Och just det, Boforsaffärer. Ja. Där är också Olof Palme inblandad. Här, ja, och sen har vi ju då Katz Falk, 1985, som hon jobbar ju på tv och höll på att avslöja vapenhandel också då, via DDR och Sydafrika och Bofors och sånt. Hon var någonting stort på spåren i alla fall. Och hon och hennes kollega väninna då skulle då varit på en pub helt enkelt och så fått för sig att de skulle övningsköra vid Hammarby hamnen. Märkligt. Och sen åkte bilen ner där i vattnet då. Och hittades, ja, hittades några månader senare. Efter lång tids sökande. Ja. Mm. Och sen kom det fram att det var agenter från DDR som hade legat bakom det. Men det blev aldrig någon utredning av det i alla fall. Nej, för jag har sett de historierna också. Ja. Det är svårt att hitta vittnen till de här. Ja, ja. Ja, men det har funnits något vittne där också. Men alltså, det här kan man ju sätta i samband med Palmemordet också, om det handlar om, vilket jag tror då, vapenhandel. Ja. Mm. Alltså, det är en CIA-agent som Chip Tatum heter han. Om det är hans riktiga namn, det vet jag inte. Men han avslöjade också att det handlade om att Palme gick in och stoppade Boforsrutten som de använde sig av. Och det gick via Sydafrika och vi har USA inblandade också i det här med vapensmuggling. Till Iran och Irak till och med. Ja, just det, Iran-Contras-affären som briserade först i hösten 86. Så det var ju inte känt då. Och Palme var ju medlare i det där kriget också då. Och han har gått emot också någon som heter Schmidt då, som smugglade vapen då. Mm. Och det sägs att den hade kontakter med den här Oliver North då, som var spindeln i nätet i Iran-Contras. Oliver North är ju ganska känd. Ja. Mm. Och sen Craig Williams som nämnde jag tidigare då, han satt ju ett företag tillsammans med en italienare, maffia förmodligen, som hette Giovanni Mario Ricci. Och han hade ett företag med ett GMR då också. Så det där har ju en koppling också. De höll på med vapenhandel och det gick mycket sånt genom via Sydafrika. Så egentligen kan man säga så att din far och du själv tror att mordet har någonting med vapenaffärer att göra mellan Iran, Irak och framförallt Indien också. Ja. Misstänker jag. I så fall i slutet. Ja, för att Martin Ardbo, Boforschefen, skulle ha skrivit i sin dagbok som blev känd tydligen. Palmes inblandning, om den kommer fram, faller regeringen i Sverige. Så att, ja. Så att Sverige försökte sälja via Bofors. Ja. Krut. Ja, det är krut och sen var det ju också andra vapen. Raketer. Ja. Men det är klart att det är big business det här med vapenhandel. Det har det alltid varit. Men för att få ihop det här så innebär det ju att de har ju sålt det här, men alla affärerna har gått via Sydafrika eller via DDR. Så du har två sidor där som har skickat det vidare så att säga. Ja, om det inte var en del av samma rutt då. Olika leverantörer, eller mäklare kan man väl säga. För de har ju tjänat pengar på de här affärerna. Ja, ja. Och sen så satte Palme stopp för de här affärerna. Ja, precis. Och det sägs också att om det här med Palmes inblandning i Boforsaffären. Nu spekulerar jag, men jag tycker kan man ju också göra. Det är bra spekulera. Jag har gjort hela kvällen. Ja, men det är bra. Att det finns ju uppgifter i alla fall. Jag kan inte exakt peka på varifrån de kommer då. Jo, det finns ett PM från en som heter Ulf Lingärde. Jag tror att det var där det stod att Palme ville inte ha mutpengarna. Det var ju mutor inblandade. Utan de skulle gå till ANC i Sydafrika istället. Så han finansierade hela den här affären med ANC? Ja. Det, och styret med Bota? Det kan det ju mycket väl var frågan om det är mutor inblandade, alltså, vilket det var också då. Och Palmes inblandning. Ja. Indirekt, ja. Kanske. Om vi tittar så här då. Men Thomas, jag måste ta en grej till här med telegramspåret är ju spännande. Alltså, för det kopplar ihop det här med maffian i P2, heter det där. Propaganda 2.
frimurarlogen som Italien som avslöjades på 80-talet. Mm. Och det har ju kopplingar kanske till... förmodligen Sydafrika där. Och, ja. Alltså med den här... Och Stay Behind. GMR, Mario Ricci och... Det här är lösa kopplingar naturligtvis. Mm. Det går ju inte att få det här bekräftat naturligtvis. Inte om det är sant. Så var det en som heter Lee Ciugelli som är en högt uppsatt frimurare i maffiabås. En skumrask figur. Italien. Av Guds nåde. Ja. Han skickade, lär ha skickat ett telegram till en medarbetare i republikanska partiet. Alltså bara någon vecka före Palmemordet i USA. Och där stod det då, tell our friend that the Swedish tree will be felled. Och sen sägs det i en annan version att our friend skulle vara George Bush. Alltså Bush, Herbert Walker Bush, pappan till W. Alltså han var ju CIA-chef och sen president, vicepresident var ju under Reagan. Och sen blev han ju president själv under 4 år. Så att ja, ett sånt telegram är ju sprängstoff naturligtvis. Då. Kan detta vara, om vi får tänka lite fritt här. Det fanns ju ett Vietnamkrig sedan många år tillbaka. Mm. Och USA, i alla fall vissa presidenter, har ju inte gillat Olof Palme. Nej. Efter hans tal om Hanoi och Vietnam. Och... Ja, det var det där jultalet. Just det, jultalet. 1972. Ja. Där han jämförde... senaste bombningarna av Hanoi i Vietnam då. Tillsammans med Treblinka, ja. Auschwitz och... Ja. Och det tyckte ju inte USA om att höra naturligtvis. Men kopplingarna med CIA har ju fortsatt bestå trots Palmes ord. Så på något sätt har ju verksamheten mellan svensk militärtjänst... Ja, jag tror ju det här med landsfredagsspåret är någonting man har motiverat de som är inblandade i den här operationen. På vilket sätt? Genom att man säger att de ska ju utföra ett väldigt hemligt och känsligt uppdrag. Och för att det handlar om att stoppa Palme som ska till Moskva och sälja ut Sverige. En annan grej var ju att han skulle dit och jobba för att Sverige skulle, eller för kärnvapenfri zon, att Norge och Danmark skulle gå i NATO. Och så var det väl en grej till. Det också, uppdelningen av Östersjön i olika zoner. Att man skulle komma överens om att man skulle dela det precis utanför Gotland någonstans. Ja, jag vet bara kärnvapenfri zon. Mm. Men det är det jag tror. För jag tror ju alltså att det handlar om en konspiration. Men jag tror inte att någon svensk polis har mördat Palme i alla fall. Kan de ha varit inblandade menar du då? Och din far också. Men vi har ju en hel del iakttagare som är walkie-talkie-män. Där flera av dem är igenkända som normandspoliser. Och de är kända för att de var baseball-ligan. Högerextremistiska också. Då. Och rent av nazistiska vissa av dem. Då. Men din far, var han åt vänster eller höger? Ja. Alltså, vi behöver inte säga vad han röstade på. Men var hade han sin hemvist någonstans? Nej, men han röstade på både vänster och höger. Både på vänster och höger? Ja. Men jag kan ju säga att det finns... Det är ett nätverk alltså av poliser och militärer. Då. Mm. Och om de tillhör det där Stay Behind då, det låter jag vara osagt. Mm. Men i alla fall så vet man ju att de var i de här högerextremistiska kretsarna. Och baseball-ligan då, som startades av Hans Holmér förresten 1983. Och de hålla rent på stan. Ja, de var ju ganska brutala och så fick man lösa upp den här gruppen. Då. Och Hans Holmér tog ju sen sina livvakter då när han var chef för Palmeutredningen. Från den här baseball-ligan. Och några av dem hade nazistiska rötter. Ja, och de var också med i Stockholms försvarsskytteförening då. Tillsammans med poliser, andra, eller militärer och vissa andra, alltså det kan man ju se som misstänka att det var något sorts frikår då, vilket är förbjudet i Sverige då. Stay Behind var en frikår. Ja, och sen dessutom, vilket är intressant, var de ju nere i Sydafrika och tränade också tillsammans med... Det här gänget? Ja.
med svensk som skulle skydda Olof Palme. Ja, bland annat den här kommissarien som var, träffade vittnet Lars där uppe. Han var där och han som parkerade om sin bil på Brunkebergsåsen där. Alltså de Södermalmspiketerna alltså. Det som hände direkt efter mordet. Ja, de lämnade sitt eget distrikt och så var de där uppe parallellt med makarna Palmes promenad på Sveavägen där. Men de åkte, och så kom de fram nästan först på platsen då, och sprang efter mördaren då för trapporna. Då. Är inte det märkligt? Och sen har vi den här ö då, som är ganska central. Då. Han har ju också haft kontakter med Sydafrika och skrivit på något underlag till några fakturor och sånt. Att det skulle skrivas på sydafrikanska legationen. Han hade gjort affärer med dem. Och ja, han var lite spindeln i nätet också, den här ö. Det är som polisman. Ja, han lämnade ju Södersjukhuset för en blindtarmsoperation. Efter? Nej, under mordnatten precis. Ja. Men det är efter operationen? Ja, ja, precis. Och sen hade han en lokal där. Han lämnade ju polisen sen och så hade han en lokal för vapenhandel och så vidare med sin kompanjon, en major då, som var chef för Televerkets säkerhetsavdelning då. Ja, vad hände där förresten? En tjänst som han Öst. Just det. Jag kan säga. Carl Gustav Östlund. Var inte det någon som hade en kort anställning där? Just. Ja. Som hade hand om. Ja, just det. Och sen hade han Östling heter han. Carl Gustav. Hjälp mig. Nej, men fortsätt, ja. Jo, det heter han. Sen fick han den här säkerhetsklassade tjänsten på Televerket. Då. Och han fick efteråt sälja lite hemliga grejer, vapen och avlyssningsutrustning och sånt till Holmer och Ebbe Karlsson då också. Som tack för hjälpen? Ja, ja visst. Mm. Och då gjorde ju när Ebbe Karlsson, hans chaufför kan man kalla det här. Åkte fast i Helsingborgstullen i juni. Det är också en historia. 1988. Då gjorde de sen tillslag hos Ö då. Och de kom väl på det i alla fall. Tullkriminalen då. Och där upptäckte man ju massa vapen och saker och ting. Det var ju... Jag väldigt mycket ammunition och förbjudna vapen och allt möjligt. Han hade en hel arsenal i sin lägenhet där. Och bland annat sådana här Winchester Magnum ammunition. Där man skrev i protokollet av samma slag som den kula som mördade Palme. Står det alltså? Det står där beslagsprotokollet då. Aha. Men Palme den tredje var inte särskilt intresserad av det där. Är inte det märkligt då? Eller? Nej, det följer sin egen inneboende logik tycker jag. Men jag har inte pratat om de här kulorna. Heller. Nej, jag tänkte att vi skulle ta kulorna. Ja, vi gör det. Det är kul. Ja, det är lika bra. Ja. Är det här de kulorna som hittades på mordplatsen? Tror du, vad trodde din far om de här kulorna? Det är två kulor som hittas. En bit över gatan på Sveavägen är rätt nära mordplatsen. Vad säger vi om dem? Att det är villokulor. Villokulor? Att de blev ditlagda efteråt. Och vem har lagt dit dem? Ja, det vet vi inte riktigt. Inte det är Christer Pettersson i alla fall. Nej, det tror inte jag heller. Nej. Men varför tror jag det då? Eller vi? Jo, de alltså... Hittades inte av polisens tekniker. De gjorde alltså en väldigt noggrann undersökning. De finkammade det här området. På natten? En timme var de på natten. Sen återvände de och körde en omgång på 7 timmar i alla fall. Och hittade inte den där kulan som låg vid pelaren där. Vid det här var dagen efter? Till Hötorgets tunnelbana. Mm. Utan först hittades den här Lisbeth-kulan på andra sidan vägen då. Och sen Olof-kulan då, av en privatperson, 37 timmar efter mordet då. Och den var inte deformerad eller någonting, vilket den borde ha varit tycker jag. För att kommer ut med 400 meter i sekunden och då skulle den ha bromsats in av motståndet då i kroppen då, på mordoffret. Och sen bara stannat upp. Eller kanske rikoschetterat mot en vägg eller något sånt där va. Men då borde den ha varit kraftigt... Demolera, det tycker jag i alla fall. Normalt sett borde de vara det. Ja. Kulan. Och de här kulorna skickas vidare då. Så. Och tvättades av innan man gjorde någon... Innan de skickade från Sverige till Tyskland? Ja, innan man gjorde någon undersökning om det innehöll
fragment av kroppspartiklar eller sånt. Mm. För det fanns ju inte något sånt, uppenbarligen. Varför tror du man tvättar kulorna? Det var därför man tvättade av dem. Varför gör man det? Därför att det inte var de kulorna. Men är det normalt att tvätta av kulorna innan man skickar iväg? Ja, innan man gör en viss typ av undersökning då, så ska man tvätta av dem. Man ska tvätta av dem? Ja, så det var helt enligt regelboken. Då var det helt rätt? Ja, men man borde ju ha undersökt dem på andra parametrar innan. Eller? Varför tvättar man av kulorna? Ja, jag vet inte riktigt. Man ska väl undersöka bomspår och sånt där. Kan det inte finnas partiklar på kulorna som kan härröra från någonstans? Ja, men de anses i alla fall vara bevisade att det är från kläderna. Alltså man har gjort en blyisotopundersökning. Naturhistoriska riksmuseet gjorde en sån. Och kom fram till att blyisotop från tändsatsen fanns även på kläderna. Då. Exakt samma? Ja. Eller nära? Ja, men den är... Det är inte, den är inte invändningsfri, den undersökningen. Nej. Det är inte invändningsfri i det här fallet då? Nej. Och sen har vi ju där, och det är ju ett känsligt område. Många vill inte tro att det är sant, va? Men det var någonting som min far tog upp på ABF-husets möten och har skrivit. Och så vidare, att Lisbeth Palme aldrig blev skottskadad. Sa din far att Lisbeth Palme aldrig blev skottskadad? Ja, han trodde absolut inte på att hon skulle ha varit skottskadad, alltså med en kappa med både ingångshål och utgångshål. Och sen enligt den här Kristianssons protokoll från Sabbatsberg då, en sårkanal på ryggen. Mm. Utan om det är sån här grovkalibrig revolver som har åsankat skadad, så skulle det vara kraftiga, alltså kroppsskador. Alltså. Någon form av brännskada? Bara... Ja, det är ju otroligt kraftfullt vapen i alla fall. Och bara, alltså både ingångshål och utgångshål. Och var någon som sa också att det är helt fel också på den här kappan. Sen finns det ju den där spännande bilden då, som är väldigt kontroversiell. Där man ser en kvinna komma ut ur en polisbil in till Sabbatsbergs sjukhus. Och man tror, de flesta tror att det är Lisbeth då. Det trodde i alla fall de fotografer som tog bilder på. Det var två olika då. Att det var hon i alla fall. Det här på mordkvällen? Ja, precis. Utanför Sabbatsberg när hon kom dit. Och då har hon en annan kappa än den som man har analyserat. Det är en päls då, med ingångshål och utgångshål med kapuchong och grejer. Då. Så det är därför den där bilden är kontroversiell. För det visar ju på att hon har bytt kappa. Och kanske gett det här till polisen. Så har de, nu spekulerar elakt, så har de manipulerat och behandlat den där med den här tändsatsen från den här ammunitionen. Man har penslat? Enligt Lars Krantz i alla fall, så det här är ingen bevis naturligtvis. Han var en kontroversiell författare och privatspanare då, som trodde förresten att det var Lisbeth som var mördaren då, vilket han var ensam om för övrigt. Han pratade med Valverius, obducenten. Milan? Ja. Och han lär ha påstått att det här har polisen gjort i sitt labb i alla fall. Och Valverius ville förresten undersöka Lisbeths skador. Eller skicka en kvinnlig obducent att göra det. Men det gick inte. Det fick de man inte. Fick inte kontrollera Lisbeths skador. Så det finns det ingen rättsintyg på det. Och hon sa ingenting om på mordplatsen då. Att jag är ju också skadad ungefär. Nej, ingenting sånt alltså. Och... Pappa trodde att det handlade om att hon skulle kunna få vara målsägare då. Eftersom hon var... Istället för offer? Ja, målsägare. Alltså, och vad är det för skillnad? Vad är det för skillnad? Ja, för då kan hon fara med osanning under en rättegång utan att begå mened. Det är den skillnaden? Ja. Ja, det var bara han att trodde. Att ta brottsoffer istället för... Ja. Mm-hmm. För då var ju hon utsatt för mordförsök då. Mm. Får jag fråga dig? En lång tid senare så påstår Lisbeth Palme att hon har sett Christer Pettersson. Har din far sett Christer Pettersson på mordplatsen? Nej, nej. Nej, men han kom ju dit långt senare. Då. Om den är det han, ja. Ja. Nej, du kanske tänkte på Stig Engström. Ja, Stig Engström också. Ja, för honom såg han inte på mordplatsen.
Skeva mannen påstår ju Leif Ljungqvist att han har sett Stig Engström på plats. Ja. När piketen och den var polisbilen med din far var på plats. Ja, men han sprang efter. Han tyckte att det var en märklig figur i alla fall. Som också användes för att intyga Lisbeth Palmes trovärdighet under rättegången i hovrätten. Så att om Stig Engström är på plats så är och han alltså var Lisbeth... Stig Engström var samtidigt betraktad som en icke-trovärdig person. En elefant. Enligt Holmer och dem. Och han använde sen. Det var det pappa var där och vittnade om. Under att, rättegången. Att vad? Nej, att Lisbeth var hysterisk och... Mm. Och kunde inte göra några såna här väl avvägda bedömningar av läget. För jag har läst i de här rättegångsprotokollen också att din far har sagt att, att han hade frågat Lisbeth 3 gånger om signalement. Och Lisbeth kunde inte någon gång uppge ett enda signalement till din far. Nej, däremot kom de här 2 gärningsmännen från Ostarsö då. Men det har man ju dementerat. Men, här... men detta uppe på sjukhuset? Åke Rimborn, han sa ju att... Han stod ju fast vid det att hon sa att det var 2 gärningsmän. Ja, men detta är på sjukhuset på Sabbatsberg efter mordet. Ja, nej, inget signalement från henne då. Nej. Och det men det kom ju upp några signalement som han, chauffören i kommissariebilen, 25-20 då. Som, det är din han rapporterade en minut kollega. Efter min fars första anrop där då. Mm. Där kom det första signalementet. Sen kom faktiskt ett med obekant varifrån, men det här med en med keps med öronlappar. Och det har ju vissa tagit som intäkt för att det var Stig Engström då som... Men han sa väl just själv också att han hade blivit förväxlad med mördaren också. Jag har hört det i ett anrop då. Och men din far har aldrig någonsin sett vare sig Christer Pettersson eller Stig Engström på platsen tillsammans med Lisbeth och maken som ligger på marken. Nej. Jag tänker på en sak till som är viktig. Det är när din far Gösta kommer till mordplatsen. Många har ju pratat om det här med avspärrningarna. Att de var antingen för... Eller att avspärrningen var för liten eller inte i proportion till vad som borde varit. Vad har din far sagt om det? Ja, det där är kritik som han har tagit på sig i alla fall. Men han vidhåller att det var en avspärrning som var tillräcklig för den här typen av händelse på öppen gata. Och den var 10x10 meter då. Är det normalt? Ja, enligt honom var det det. Det är alltså... Leif G.W. Persson sa ju då raljerande om att det var som en hundgård, en liten hundgård. Har Leif G.W. Persson någonsin varit ute på en mordplats och satt upp ett område för att spärra av? Ja, det har han säkert. Ja, men vad har han sagt att man borde ha gjort istället? Ja, jag vet inte, men det kom ju sen att man skulle spärra av hela stan mer eller mindre. Trots att man inte hade någon signalement. Och någon kom fram med att man... Borde ha använt hund också då. Mm. Fast det inte fanns någonting att gå på då. Men det var inget signalement som Lisbeth har gett till Nej, hon gav inte någon första förhören heller. Men uppe på sjukhuset på Sabbatsberg? Ja, sen blev hon förhörd också då. Mm. Och där sa hon ingenting om att hon såg ansiktet då. Men det växte ju fram, den här ansiktsbilden. Ja, men den har ju... I samtal med Mårten förmodligen, för de gav liknande uppgifter sen om den här smala läppar och stirrande blick och ruskigt utseende överhuvudtaget. Ja. Jag tänker på en sak. Jag bara tänker lite högt nu. Ja, gör det. Nere på mordplatsen så gör din far klart för olika personer. Piketen också att springa efter mördaren. Mm. Och din far har ju 3 gånger frågat Lisbeth om signalement på mördaren. Och han har inte fått ett enda svar. Att varken det ena eller det andra. Utan hon har ju fokuserat på sin make som ligger på marken. Ja, men hon var chockad. Hon var chockad. Inget tal om. Och enligt din far, var hon kontaktbar i övrigt? Alltså, eller hur var hon? Ja, det är väl... Det är väl det man kan säga då. Att hon knappt var kontaktbar då. Mm.
Vi tittar på Sabbatsbergs sjukhus. Ja. Din far har inte fått ett enda signalement på den här som är mördaren då. Om det bara är en eller om det är två. Nej, man tog ju med 4 stycken vittnen till stationen då. 4 vittnen? Ja. Alltså från mordplatsen. Och det var nog inte så många då. Det fanns ju fler. Ja. Är det någon där som har sett 2 gärningsmän? Nej. Och din far har inte fått något signalement? Det är inte så lätt att kunna operera om inte man vet vad man ska operera efter. Och det var ju schabbel på den här ledningscentralen också då. Alltså att larmet polisens? Ja. Larmet fördröjde sig och sen gjordes det ju inget organiserat eftersök. Han som tog emot larmet då, det var ju en som jobbade extra där bara. Annars satt han i Södermalmspiketen i vanliga fall. Då. Och han bröt kontakten med Järfälla Taxi då, som hade ringt in. Innan det blev bekräftat att det var vad som hade hänt då. Och han ringde själv inte ambulansen. Mm. Och han inledde inte någon protokollföring och meddelade sin närmaste chef och så vidare. Så där har man ju också en förklaring till att larmet fördröjdes då. Mm. Det är också intressant. Vi har pratat lite avspärrningar. Ja. Och vi har pratat om inga signalement från Lisbeth till Gösta, din far, på mordplatsen. Mm. Vi har fått höra att den här poliskommissarie Åke Rimborn, att han fick höra av Lisbeth att det var 2 gärningsmän som Lisbeth hade berättat för honom. Mm. Sen ändras det till en, det tvättas lite grann. Ja, det var 2 stycken som var med i rikslarmet som gick ut efter 3 timmar sådär, väldigt sent. Men det tog man tillbaka sen. Vad sa din far om det? Nej, inget särskilt. Tyckte han att det var rimligt att man plockar tillbaka eller? Och säger att det är en gärningsman istället för 2? Nej, men han litar ju sen inte på utredningen överhuvudtaget då. Så, det var... så din far blev misstänksam mot palmutredningen? Ja, det var ju med att han inte fick gehör för sina tidsangivelser. Som dessutom bekräftades av hans chaufför då. När han oberoende av honom satt och skrev en avrapportering. Och då hade han skrivit samma tid, eller en minut senare. Sen jämförde de klockan med fruken ur, eller tv, var det. Och kom fram till att chaufförens klocka gick rätt. Så att de har ju precis samma uppfattning och båda har tittat på klockorna. Din far, chauffören hade en sån här digital klocka. Din far och din fars chaufför är ungefär lika på tidpunkten. Ja, precis. De är helt överens om att de är framme 23:28. Nej, larmet gick 23. Larmet 23:28. Och framme 23:29. Det tar inte 30 sekunder att åka. Eller? Nej, det kunde väl ha gjort. En minut. Ja. De var snabbt på plats. Till skillnad från de här som fick det påstådda då, riktade anropet. Då, för de höll sig i faggorna bara. De höll sig borta. Ja. Det är det som är den centrala frågan här. De som har fått information innan, de som har fått ett anrop innan av polisens ledningscentral. Ja. De åker till andra ställe än till mordplatsen. Ja, så det var ju en kollegan då till grabbarna i Södermalmspiketen då, som gick ut med det här första anropet. Då. Skottlossning på Sveavägen. Och det kan ju vara en signal att de vet var de ska inta sina positioner någonstans. Då. Vi har den här Skevamannen, Ljungqvist. Han påstår också att när han ringer in och så här också så är tiderna fel. Efter att han har kontrollerat det. Sen kan man ju diskutera vilka tider det är. Men din far säger nu här, klart upp och ner, och hans chaufför också, att tiden som de fick anropet på var 23:28. Det kan inte vara så att man skriver fel till 20, att det har varit 23:18 istället för 23:28. Vad tror du? Nej, så fel kan det inte bli. Nej, men jag bara frågar. Ja. För är det 23:18 så stämmer de uppgifterna överens med Leif Ljungqvist, Skevamannen. Och sen kan det också vara så att Skevamannen kan ha fel uppgifter. Och det kan men då har man ju haft det hela C-bandet då, som bevismaterial. Då. Och det håller man på att undersöka nu vid den här killen. Och det som är primära där är att ambulansen gick 23:28. Mm. Alltså man måste ha allt har skett. Har det varit 2 ambulanser samtidigt? Ja. Det är det som jag ställer mig frågan. Ja, men det är ingen som har sett 2 ambulanser på mordplatsen. Är det inte någon som har
berättat, men ambulansmännen själva säger ju att de har varit på plats samtidigt. Den ena kom först och sen kom nästa. Den som hade fått anropet kom efteråt. Och den som de hade vinkat in, Leif Ljungqvist, chefamannen, vinkade ju in ambulansen, säger han. Mm. Och sen kom den dit, de tog hand om Olof Palme liggandes på marken. Och sen så skulle den andra ambulansen ha kommit på plats en stund efteråt. Mm. Inte enligt chefamannen. Han säger bara att det är en ambulans på plats. Ja. Sen sticker den och sen kommer nästa. Ja. Och sen skulle ju Lisbeth ha åkt med ambulansen. Just det. Ja. Enligt den här beryktade bilden så går hon ju ut ur en polisbil. Då. Så också är inte det konstigt? Lite konstigt. Ja, men hur får man det som man, vissa andra säger som avfärdar här. Kan det vara någon annan som går säger ut polisbilen? Att det var den här Mårtens flickvän. Just det, Mårtens flickvän. Mårten Palmes flickvän. Men det här var alltså före klockan 12 i alla fall. Så. Ja, men det är märkligt, är det inte det? Så då kände inte de till mordet? De kände inte till mordet? Ja, de fick vi reda på det senare. Lite efter 12? Ja. På natten? Ja, jag tror det. Mm. Om vi tittar här, vi har pratat om Ingvar Heimer som är privatspanare. Just det. Har du någonting som du tänker på speciellt där? Ja, han drev ju det här mötesscenariet då. Mm. Mm. Och han frågasatte det här med pappas tidsangivelser också. Då. Mm. Det gjorde han. Och han började kontakta familjen Palme också då, och blev avhyvlad av Hans Ölvebro, spaningsledaren då. Varför blev han? Du ska ge fan i att kontakta familjen då, lärarna sagt. Till privatspanaren? Ja. Och det var precis i den tidpunkten ungefär. Nu säger inte jag att det finns ett samband här på något sätt. Men det var då han avled. Alltså han blev, jag säger det, jag tror att han blev genslagen med något tungt för mig bakifrån. Ingvar Heimer. Och det var ju många som drog öronen åt sig och fick kalla fötter här av privatspanare. Att det avfärdades som en olycka bara då. Men är det inte väldigt många olyckor här nu? Jo då. Det är det. Olyckor och självmord. Då. Är inte det konstigt? Mycket olyckor och självmord i hanteringen runt omkring Olof Palmes efterberättelse. Ja, det finns. Att folk inte skulle få leva uttala sig. Ja. Men du, vi har ju tidigare pratat om vapenhändelser. Ja, Christer Pettersson också. Då. Det var... Christer Pettersson råkade ramla. Ja, han kan ju också ha råkat ut för något. Och fått en liten knuff. Trauma. Ja. Han blev utskriven från Karolinska. Pappa intresserade sig för det fallet också. Ja. Och ville... Nej, för Christer hade skrivit ut från Karolinska. Ja. Och så går han och dör på stället. Ja, och så lär det ha varit några poliser där också. I närheten. På vilket sätt? Ja, jag vet inte. Vi får kolla på... protokollet. Din far Gösta var jag utsatt för en hotmail-kampanj. Ja, det var sista tiden av hans liv då. 2005? 2000... Ja, det började väl 2007. Sådär. Ja. Vad hände med den kampanjen? Varför blev det en hotmail-kampanj? Ja, det var någon, jag vet inte hur, som hade fått tag på min brors e-postadress då. Aha. Det var ju under mejlandets barndom egentligen då, den tiden. Och då hade han utgett sig för att vara den här riksdagsmannen, moderaten. Inga namn här för han leder. Nej, just det. Men jag kan säga att Sven Hanér skrivit en bok då som heter Affären AA. Men då var det någon som använde sådana här anagram och kallade sig för Astanivas, Ivan Satan och Anita Svan. Och sen var det en massa påhopp. Både på pappa, på Sven Hanér och Olle Alsén också. Som var den som kom upp med det här, det kurima mannen, de här finska flickorna från början. Ja, alltså då... Alltså någon som har sett en man stående vid det kurima hörnet med en walkie-talkie. Precis intill tunnelgatan och Sveavägen där på hörnet. Och sen blivit igenkänd från ett gym i Upplands Väsby. Av de här två?
finska flickan. Ja, den ena där som frågar på finska hur mycket klockan är. Och han svarade inte. Och då kommer det från walkie-talkien då. Nu kommer de på finska. Och jag igenkände. Vad ska jag göra? Gör vad du ska. Och så vidare. Och så går de iväg. De blir lite skrämda då i alla fall. Och sen hörde de en smäll bara. I och för sig. Och läste det här i tidningen. Eller hörde på radio dagen efter då. De blev skrämda och skraja och tänkte att här måste vi tala tyst om då. Men det läckte ut flera år senare då. Till journalisten på DN, Olle Alsén då. Som var en av de här som engagerade sig i det här mordfallet då. Och han började göra egna undersökningar. Så då kunde man identifiera, vissa har identifierat den här Dekorima-mannen som den här för detta Norrmalmspolisen. Och sedermera riksdagsmannen också. Och de här mejlen handlade om det här med det här Dekorima. Men det som tog skruv var i alla fall att det var förolämpningar mot både min far och Sven Anér och Olle Alsén. Att de var inkompetenta och att pappa hade tagit emot mutor och sånt. Det blev han väldigt illa berörd av. För han var ju väldigt... Det är en slags omutlig, alltså. Han tog ju aldrig... gick inte på mutmiddagar och sånt där. Men din far har inte sett någon Dekorima-man. Nej, nej. Hur skulle han kunna bli utsatt för ett hotmail-angrepp? Jag vet inte, men han engageras ju i den här frågan som en av privatspanarna helt enkelt. Så det var därför? Ja, och sen kom de här mejlen. Och... Mm. Vem trodde Gösta? Och Anér, han tog ett skruv hos Anér och han skrev ju en hel bok om det här. Och han blev väldigt tilla berörd för att hans släktingar, hans barn, hade nämnt sin namn också. Då. Oj ja. Det tyckte han väldigt illa om. Det är väl inte så bra. Ja, och Slöderström. Slöderström. Det är väldigt tack. Hur upplevde du detta som barn till Gösta när allt det här var? Hur påverkades dig? Hur påverkades Gösta? Av den här hotmail-kampanjen? Ja, inte bara det, utan hela, alltihopa. Ja. Jag kan bara säga om den att det var sådana uppgifter som egentligen de inte kunde känna till också då, som de hade fått fram på. Typ? Ja, att vi hade en konflikt med en granne i Älvsjö till exempel. Då. Det stod i de här mejlen? Ja, det gjorde det. Ja, andra saker då som var konstigt att de kunde känna till. Då. Men de här upphörde i alla fall efter pappas bortgång då. Då. Finns de mejlen kvar? Ja, Anér skrev en hel bok om det där. Och då, Lars Krantz var också med på det. Var han som fick dem också först. För att han hade en hemsida som heter Nationalmordet. Där han öste galla över myndigheterna och pekade ut feminister och scientologer och Lisbeth Palme. Men jag kan ju säga att den första boken han skrev, I ett verkligt drama, den är faktiskt läsvärd och redigt. Vad sa du att boken heter? Ett verkligt drama. Ett verkligt drama. Men sen kom han in på det här att det var ett organiserat självmord. Och att det var filmen Offret av Tarkovsky då. Ja, Tarkovsky. Att det var en inspirationskälla då som Palme själv hade valt. Vad tror du om det? Vad tror du Gösta om det? Precis ett halvår på dagen så hade då Tarkovsky filmat slutscenen, undergångsscenen med efter ett kärnvapenkrig i Tunnelgatan. Och ställt kameran precis där vid mordplatsen. Så det tycker man ju är spännande om man är lagt åt. Men det blir lite mer överkurs för konspirationsteoretiker. Ja, men det är ingenting som Gösta trodde på. Nej. Inte alls. Men han blev utsatt för den här kampanjen. Hur mådde Gösta då? Ja, han tyckte faktiskt det var rätt spännande också. Hela den här grejen. Att det var intressant. Men han kände sig inte hotad? Nej, han tog inte illa vise direkt. Alltså. Inte alls? Nej. Mådde din far dåligt under den här perioden? Nej, inte av de här grejerna. Det var ju ett intresse som alltså fick honom aktiv då. Kan det vara så att han väntade sig det här med tanke på att han gav sig in i debatten? Ja. Han stack ut hakan ordentligt. Alltså. Det gjorde han ju. Och det var därför... Och anklagade dessutom sina kollegor för att vara inblandade i det här... I mordet på Olof Palme? Dådet, ja. Hur många vänner hade din far inom polisen?
ja, det var ju inte så många som vågade stödja honom. Då. Så han blev, de gånger han jobbade innan han blev sjukskriven och sådär, på grund av ryggen. Då. Det var inte många. Och det var inte någon från polisen överhuvudtaget som kom på begravningen. Det måste ha känts. Ja, inte för honom kanske. Nej, men alltså för er som är anhöriga. Ja, det var ju dåligt. Hur många kom på begravningen? Han hade alltså jobbat 40 år alltså, med polisen. Då. Inga blommor, ingenting från polisen? Ja, kanske någon liten blomma. Då. Ja. Men de som kom, jag kan ju veta, det är inga hemligheter. Det var Sven Anér och hans fru och sen var det Jerry Martinger. Advokaten? Ja. Det här justitieministerämnet som blev komprometterat också och skandaliserat i någon sorts skenhistoria. Och sen var det nydemokraten John Bouvin. John Bouvin? Ja, han var och han där, ja. Ja. Jaha. Och så var det familjen. Var det allt? Släkt. Ja, det var inte så många. Men det var ju uppe i Roslagen och så. Lite åker. Mm. Så din far ligger begraven i Roslagen? Ja. Mm. Jo, vi flyttade ju från Herrängen i Älvsjö till Herräng i norra Roslagen. 12 mil därifrån. Hade din far en bra tid innan han gick bort? Nej, han blev ju sjuk då. Det var ju i sista tiden. Han hade tänkt att leva till han blev 100 år. Men så blev det inte. Höll han på in i det sista med att fundera kring mordet på Elfman? Jo då, det gjorde han. Och han jobbade för att det skulle bli en sanningskommission, som sagt. Den har ju Claes Hedberg också pratat om. Ja. Att han vill ha en... Författaren Claes Hedberg har ju påstått att han vill försöka få till en sanningskommission. Ja, det är intressant för att som jag har poängterat här så är det nationens intresse det ligger alltså. Och då förstår man ju också att sanningen skulle skaka Sverige i sina grundvalar då, som Holmer har sagt. Så det går ju inte alltså att få fram någonting i den här utredningen. Det är därför man har lagt ner det helt enkelt. Men det är ju en varuböld. Som, ja, du sitter ju här 36 år efter och är intresserad av. Och då bodde jag i Skåne. Ja, ja. Och var långt ifrån morplatsen. Ja, du var väl liten pojk också då. Jag var inte alls gammal. Ja, så att sanningskommission. Att de som lever, de kan berätta vad de vet helt enkelt. Mm. Är sanningen och inget hot om att de skulle bli straffade för medhjälp till mord eller något sånt där. Är sanningen om mordet på Olof Palme svårt att prata om fortfarande i vissa kretsar? Ja, det tror jag. Vad är det som kan vara farligt? Ja. Vad kan vara farligt? Mm. Jo, men det är ju det. Vad som har hänt med vissa som har öppnat munnen och stack ut hakan. Så du menar på att de människor som fanns med på den tiden, om det nu är någon av dem som fortfarande lever idag och som eventuellt har varit inblandade i någonting, att de skulle kunna ha ett hot för dem som pratar om detta idag? Ja, men alltså om vi säger att de är poliser inblandade, då har ju de tystnadslöfte. Det är väldigt viktigt alltså. Som i en loge. Ja, om de har i nationens intresse alltså fått ett hemligt uppdrag som vi inte får läcka om. Och läcker de och pratar bredvid mun, då ligger de ju risigt till naturligtvis. Då har de varit illojala då. Angående det så om, det sa pappa också då, att om någon hade kommit fram, någon hög chef och sagt att så här låg det till och nu vet du det och nu får du ligga lågt. Du förstår vad som är bakom det, vad kan det innebära. Då skulle han inte ha hållit på med de här sakerna. Vad kan det innebära? Men han blev så frustrerad så att de inte tog honom på allvar. Så att han och det är tack vare tiderna? Det är tack vare tiderna, tidsangivelserna? Ja, sen de andra grejerna som han jobbade med. Då. Och så att han var lite kritisk? Jo, det fanns ju en så kallad... Å andra sidan förstod han ju att det var i nationens intresse och att... Han förstod det? Ja, ja. Och att... Han har sagt det? Ja, jag... riksintresse. Riksnyttan, eller vad heter det? Ja.
Å ena sidan förstod han ju det. Så att han måste ju ha insett också det omöjliga i hela projektet. Alltså att gå ut och försöka avslöja det här och komma någon vart. Men din far, men han sa alltså att tiderna kan ändras. Alltså. Det här är inte skrivet i sten. Och det din far säger att tiderna inte är skrivna i sten? Eller hela skiten. Okej. Okay. Jag har inte tolkat. Men din far trodde inte på att det var en ensam gärningsman? Nej, nej. Det har han aldrig trott. Han trodde att det här var organiserat. Ja, ja, det tror jag. Och det trodde jag hade framgått under den här intervjun. Ja, men jag ville bara liksom poängtera. Ja. Alltså, och sen fanns det ju... Ja, men man kan ju ta alltså... Det är kopplingar av nätverk. Man ser alltså poliser, eller yrkesmördare kanske, som inte någon känner till vem det är. Och poliser, och så militärer, och stay behind typ, och sen Sydafrika, nätverket där, och sen kopplingar till vapenhandel och USA, Iran kontras och de historierna. Där ser man att det handlar om jättemycket pengar och makt. Indien kopplar vi in, Iran, Irak. Ja, men det är stora, det kan inte bli Sovjet, det där, gamla Östtyskland. Ja, det kan inte bli mycket större alltså. Och det är det som Lars Borgnäs har kommit fram till också, angående Lisbeth, att hon är tvungen, liksom familjen, att spela med det här, för att alternativet är så mycket mer skrämmande att alltså säga sanningen om det här. Din far tror inte att det här var ett teatermord. Han tror att det här är ett riktigt mord. Ja, för att han kände igen mannen som låg i blodpölen. Men det var ju efter att Lisbeth hade pekat att det ligger Olof. Så att, men det var en man som var död i alla fall. Den saken är säker. Det fanns en brödraloge inom säkerhetspolisen på den här tiden, pratas de, och att de hade någon hederskodex över att veta vem som har mördat Olof Palme. Aha. De kallade för säkringen. Ja, jag visste inte att de kände till någonting direkt. Du tror, men Säpo tror din far... Ja, det finns ju märkligheter kring Säpo. Det gör ju. Bröderna Putin har ju skrivit 67 frågor alltså, som de skickade in. Och aldrig fått svar? Nej, jag tror inte. Men det var som länsalarmcentralen och larmet och sen även Säpo då. Mm. Och något mer. Men det finns konstigheter kring säkerhetspolisen. Vi har suttit ganska länge och pratat nu, Henrik. Ja. Och det här är första gången som du går ut i filmad media och berättar om det här. Det är inte säkert att det har fastnat någonting. Ja, då får vi göra om det. Vi har samma klippning där så vi... Ja, jag hade... Det är min fars fel, hans gen. Jaså, ja. Min bror har samma frisyr. Jaså. Mm. Kan man se skillnad på dig och din bror? Ja, det borde man kunna göra. Men om vi hade ställt... Det är 10 års skillnad. Om vi hade ställt dig sidan om din far på den tiden och idag och jämfört det... Ja, jag är nästan lika gammal nu som han. Ja, precis. Ja. Hade man sett någon skillnad på det? Nej, jag kanske kunde ha spelat den där rollen i Netflix-serien. Mer trovärdigt. Ja. Du kan ju replikerna. Ja, visst. Mm. Vi har suttit ganska länge, Henrik. Jag vet inte hur lång tid. Vi har suttit jättelänge. Men det är kul att sitta och prata med dig. För det är intressant att lyssna på dig. Och detta är första gången du går ut. Alltså i filmad media. Ja. Och berättar om det här. Hur känns det här att just nu har fått berätta det här? Jag vet inte. Jag har ju haft en hemsida som var klar alltså för över 20 år sedan. Och det fick min far se också då. Liksom den här rapporten och jag har ju lagt upp lite grejer där. Så att men det var alltså länge sedan. Kan man hitta den rapporten? Under 10 års tid har jag inte hållit på med det här. Mer eller mindre, utan jag blev tillfrågad. Och jag ville ställa upp på intervjuer. Det är det andra i raden då. Varför tyckte du det var intressant att få lov att prata just idag? Ja, nej, men jag tyckte också det här med att det är skandalöst att man har pekat ut den här Stig Engström också. Då. Jag är säker på att pappa har vänt sig i graven ett par gånger då, på grund av det här. För att det är alltså ytterligare en syndabock, en ensam gärningsman. Och Christer Pettersson försökte man ju sätta dit på olika sätt också. Det har vi inte tagit upp riktigt, alltså hur man har manipulerat med
med en bandinspelning, protokoll och vittnesuppgifter. Vad är det för bandinspelning som är manipulerad med Christer Pettersson? Ja, det var ju där Sigge Cedergren, knarkhandlaren och vapenhandlaren. Hans telefon var avlyssnad. Så att man band Christer Pettersson till Grand till 23.15. För då påstår sig att en bekant där, Roger Östlund, ska ha ringt Sigge och sett Christer Pettersson i den vevan då. Och det var före mordet då. Och det tar några minuter. Ja, men det kan man ju rekonstruera och se att det här samtalet ägde rum mycket riktigt då. Men det var ju efter mordet, efter 23.30. Så tiden är manipulerad? Ja, det är uppenbart. Jaha. Och Sigge och en kompis till honom var ute och åkte bil då. Och i första förhören då säger han att deras framfart blev stoppad av en vit Volvo vid Luntmakargatan där. Och det var så, och de hörde skott och så såg de en kille som sprang från mordplatsen in på Luntmakargatan som såg ut som Ted Gärdestad. Det var ju det den här uppgiften kom från, att Ted Gärdestad skulle vara inblandad då. Alltså det gick såna rykten. Han själv, artisten, var ju i Grekland då. Och han var helt fördärvad av detta. Ja, han riktigt. Tog väldigt mycket stryk av det här alltså. Det var taskigt. Men det var ju bara en kille som såg ut. Och det tyckte han, Lars Krantz, att det är ju Joakim Palme då, som har låtsas skjutit sin far i ryggen eller magen. Och så körde mamman in dödande skott. Det var Lars Krantz teori. Alltså. Men det är ingen väl som tror på det. Nej, det är det inte faktiskt. Jag tror inte men heller han tyckte det. Att Joakim Palme såg ut som Ted Gärdestad och sprang. Luntmakargatan, inte upp för trapporna. Ted Gärdestad, han dog ju några år senare. Kan han ha blivit så pass påverkad av det här så att han har... Ja, det verkar som det. Det kan inte vara kul. Nej. Jag gillar ju Ted Gärdestad, men en bra sångare. Ja. Sanning om mordet på Olof Palme, tror du att vi får reda på det någon gång i något testament? Jag vill ju tro det. Men pappa trodde ju att han hade nyckeln till lösningen, i och med om man gick till botten med hans uppgifter så skulle det som ringa på vattnet leda vidare till polisspåret. Ja, till att man klarar upp det här. Men han tror ju inte poliserna. Att det är någon polis som har skjutit. Alltså. Inte svensk polis heller? Nej, de skulle inte göra något sånt. Och de håller tyst också. Då, så det är bara dravel det här med att varför säger ingen någonting? En belöning på 50 miljoner, varför talar de inte? Men där fanns ju den här brödrakedjan på Säpo. En liten loge. Säkringen. Ja, du sa det. Och då är nästa fråga. Om den har funnits på riktigt. Ja. Hur mycket de har känt till. Ja. Ja, det kom ju uppgifter om att vara väldigt palmefientliga i Säpo. De hade en Säpo-chef som hette Vinge som ansåg att Palme var en säkerhetsrisk och så. Och han fick ju avgå och så. Och han figurerade också lite här i nätverket för han har haft någon sån här säkerhetsbyrå där två av de här poliserna då jobbade. De här som sågs på buss 43 av Lars Krantz för övrigt. Det är en annan historia. Ja, och den ena sågs av vittnet Jerker före mordet. Då. Vi kände sen av honom. Och den andra hade en lägenhet i Trondheberg där det blev en vattenläcka. Och från vilket Tommy rapporterade före mordet att det kom en hel armada med polisbilar in till stan. Då. Och vattenläckan uppenbarade ju massa grejer. Alltså apparatur som stod och blinkade och så walkie-talkies och naziststandard och allting och nazisthjälm och sånt där. Av en slump alltså, av en ren lapsus så hittades det där i den enas lägenhet i Trondheberg. Det var inga möbler för övrigt och nyckeln hade alla tillgång till på Norrmalmspolisen också. Det var en mycket märklig omständighet. Ja, det där är en märklig historia. Men du menar att din far trodde att man hade kört de här ringarna på vattnet genom att förhöra poliser istället. Den ena efter den andra på något sätt. Ja, som en sanningskommission ungefär. Som en sanningskommission. Ja. Då hade man hittat mördaren, trodde din far. Ja.
Ja, och sen om Holmer inte var i Borlänge och att han ljuger om sina förövande mordat, då är ju han också involverad. Alltså det är så mycket sätt här som... Ja. Jag spelar ett högt spel förr eller senare får ni facit, lär han ha sagt också. Så alltså att de har gjort ett bra jobb ändå. De har ju lyckats få kanske halva befolkningen och tro på antingen Christer Pettersson eller Stig Engström då. Henry, jag tror att det får vara de sista orden för idag. Att befolkningen är lurad, ja. Att befolkningen är lurad, kanske. Det får vara de sista orden. Mm. Men jag vet inte om du har sett våra program tidigare, men vi brukar ha en avslutningshälsning till tittarna. Så då kan jag ta den själv. Ja, gör det. Jag tar det. Jag har snackat tillräckligt. Du har gjort det, ja. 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 Så ni kära tittare som har sett den här intervjun med Gösta Söderströms yngste son, Henry Söderström. Jag tror att ni har fått lite ny information. Och är det så att ni har några frågor till oss och framförallt till Henry, så får ni gärna skicka in dem i kommentarsfälten efter att ni har sett det här programmet. Och med de orden så vill jag tacka Henry Söderström och önska bara tillbaka till Studio 1 i Stockholm. Tack så mycket, Henry.